Jag heter Jonas Lejon, är webbutvecklare och entreprenör. Och vad gör du med öppna data? Ja, jag försöker innovera och komma på nya tjänster och bygga vidare på öppna data och försöker se lite grann på vad användaren kan ha för nytta av data eller se medborgare då, bygga ett mervärde, en nytta för slutanvändare. Och du hade en önskelista här idag med topp 10 eller någonting sånt där. Ja, precis. Det är ju så att jag hade ju en liten önskelista då som jag presenterade och på första plats ligger ju faktiskt att det ska vara maskinläsbar data. Tyvärr är det ju så att när man begär data eller frågar efter data i dagsläget så kanske myndigheterna säger att ja visst, vi kan tillhandahålla den här informationen men du kan få den på papper, vad har du för faxnummer? Mm. Är det ditt största hinder idag när du själv jobbar med öppna datafrågor? Ja, alltså det är ju så att när jag funderar på när man kan innovera eller bygga vidare på en tjänst eller på en tjänst, då funderar jag lite grann vilken data kan nyttjas för det och titta lite grann på ja, vilken myndighet sitter på den här informationen. Och tyvärr så är det ju som så att många myndigheter inte har ett API eller har maskinläsbar data i dagsläget för den informationen. Mm. Om du skulle bedöma utvecklingen framåt, ser du att vi går åt något speciellt håll eller att det är något intressant som händer inom området? Ja, det måste jag säga. Jag har ju sett lite grann från dagens diskussioner och varit med i många år här och försökt påverka då politiskt och på olika plan då att vi får mer öppen data. Det vi kan se från, jag tyckte från dagens diskussioner är ju att vi ser faktiskt att våra makthavare blir påverkade och påverkas av att öppna upp med data och faktiskt att de ser nytta. Och även det som uppkom här idag är ju att ja, vi måste ju också peka på de ekonomiska vinningarna i slutändan. Hur mycket vinner man på att öppna upp data? Vad är de vinningarna? Och det som är intressant när sådana frågor då börjar komma upp, att vi skiftar mer från teknikhållet och att det börjar bli en sund, eller vad man ska säga, en diskussion som är väldigt bred i